Och vi har cirka 100 meter kvar till start. 50 meter. Startbilen har lämnat fältet. Nightlife in nummer 1 öppnar bra. Här kommer också nummer 5 Eol. Utifrån nummer 7 Rhiannon. Sedan har vi nummer 3 Girardelli. Ett Nightlife in med nummer 5 Eol utvändigt. Tredje häst nummer 7 Rhiannon. Sedan följer 3 Girardelli, nummer 4 Loaded TG. Upp till passering 500 meter, 1.09,5. Ett Nightlife in före 5 Eol, 7 Rhiannon. Sedan är det 3 Girardelli, 6 Peaky Blinder Boko och nummer 4 Loaded TG. Det har varit markförlust för nummer 2 I Am The Sun. Knappt 900 meter till mål leder gör ett Nightlife in. Ut då som första häst i andra spår nummer 5 Eol. Där bakom nummer 7 Rhiannon och nummer 6 Peaky Blinder Boko som i rygg av 3 Girardelli. Sedan 4 Loaded TG och nummer 2 I Am The Sun. Samtidigt som hästarna kommer upp till passering 1000 meter. En 13,1. 550 meter till mål, ett Nightlife in, 5 Eol, före 7 Rhiannon och 6 Peaky Blinder Boko. Sedan har vi andra spår, nummer 3 Girardelli, invändigt 4 Loaded TG, avslutar ju nummer 2 I Am The Sun. Knappt 400 meter kvar med ett Nightlife in, 5 Eol. Här kommer angrepp från nummer 3 Girardelli. Ett Nightlife in, 5 Eol, längre ut nummer 3 Girardelli, hästarna strax är inne på upploppet, där bakom finns 7 Rhiannon, 6 Peaky Blinder Boko. Ett Nightlife in före nummer 5 Eol, alltjämt ett Nightlife in, 5 Eol utmanar, invändigt ett Nightlife in, 5 Eol, hela tiden på utsidan kommer närmare och närmare och det blir hårt i mål!